Playboy-grundaren Hugh Hefner har inte lång tid kvar att leva rapporterar Raider Online. Sajten har pratat med flera personer i 90-åringens bekantskapskrets och de oroar sig för att slutet kan vara nära. Så sent som i juni sålde Hefner sitt berömda Playboy-mansion och sen dess har han undvikit offentligheten. En uppgiftslämnare har tidigare sagt till tidningen Page Six att han rasat i vikt och bara tar emot besökare som skriver på tystnadsavtal. En annan källa menar att Hefner inte kan gå längre och måste lyftas upp och ner i rullstol. Men Playboy-stjärnans egna talespersoner har avfärdat ryktena och sagt att han fortfarande är involverad i verksamheten. Och Hugh Hefner har till och med själv kommenterat saken på Twitter.